tung. Den sprack mitt i låten. Det här var en tjocka. Var det med? Ja, det var bra. Den är, ja. Ja, för det var, jag kände att det var några mistakes. Typ, missade den här någon gång. Jo, men vad fan. Jo, jo. Men vadå, kom igen. Jag heter ju inte fan. Jag heter inte Ian Haug. Ian Haug! If you're watching this, bro. Men vad fan, alltså, jag tyckte vi alla var ju bra synk, liksom.